30 sekunder. Femton sekunder. Startbilen rullar, det är klart för start, lopp 11. Hundra kvar. Där släpper startbilen fältet. Ett Joyful Tricks öppnar bra utifrån. Tre Namaste. Tre Namaste längst ut. Sex Betting Pacer. Sex Betting Pacer tar hand om ledningen. Före nummer 7 Perfect Trick. Som tredje nummer 3 Namaste på sin utsida. Nummer 4 Super Cute. Så galopperar nummer 4 Super Cute kort. I tredje spår ser vi nummer 5 Barbro Kronos. Fjärde invändigt för ett Joyful Tricks. Femte invändigt 9 Chiara C. Bocco. Kroppen är för 3, för 4 Super Cute. Som första häst i andra spår 5 Barbro Kronos. Diskvalificerad nummer 4 Super Cute Thomas Urberg. Ut som första häst i andra spår nummer 3 Namaste och Joakim Lövgren. Första 5 gick på en 10,8 med Betting Pacer i ledningen. Joyful Tricks finns nu som första häst i andra spår. Andra ut för Barbro Kronos. Tredje utvändigt för 10 Kattis J. Bocco. Fjärde ut nummer 8 Kirsi Bocco. Framme på innerspåret som femte häst, nummer 11, Destiny Loft. Vi har haft galopp även för två Keflavik. Men tre Namaste och Joakim Lövgren kommer strax upp till 1000 meter, en kilometertid vi når på en 13,8. Betting Pacer och Björn Goop finns i ryggen, Jim Oskarsson och sjua Perfect Trick i tredje invändigt. Joyful Trick som först häst i andra spår för Kihlström. Andra utvändigt för 5 Barbro Kronos och Erik Adelsson. Tredje utvändigt för Konrad Logauer med 10 Kattis J. Bocco. Fjärde utvändigt 8 Kirsi Bocco och Peter Untersteiner. Fjärde invändigt 9 Chiara C. Bocco och Olle Alsén. Fältet avslutas på innerspåret av 11 Destiny Loft och Mika Fors. Tre Namaste ger sig ut på den bortre långsidan för Lövgren med Betting Pacer i ryggen. Joyful Trick som först häst i andra spår i tredje kommer hon nummer 5 Barbro Kronos. Får med sig nummer 10 Kattis J. Bocco. 1500 meter gick på en 14,6. 500 meter kvar till mål är det för ledande Tre Namaste med Betting Pacer i ryggen. I tredje nummer 8, nummer 5 Barbro Kronos. Invändigt om den är nummer 1 Joyful Tricks. 300 meter kvar till mål för Tre Namaste. Betting Pacer i rygg på ledaren. Utvändigt ledaren Joyful Tricks. Kablar något med aktionen. Gör 5 Barbro Kronos i tredje. Har med sig det bakom nummer 10 Kattis J. Bocco. Galopp för Betting Pacer. Galopp för Perfect Trick. Namaste. Joyful Tricks. Galopp för Barbro Kronos. Tre Namaste har grepp om händelserna med 50 meter kvar till mål. Bra spurtar 8 Kirsi Bocco. Men det är Tre Namaste och Joakim Lövgren.